Jag heter Anna Alton. Jag är en åbobo som har det där börjat studera cellbiologi. Och varför jag valde biologi då någon gång i tiden att börja studera det, så det var kanske nu mest det här mitt intresse för biologi i gymnasiet. Så jag hade en jättebra lärare, tyckte jag. Det var kanske inte så där att jag vill bli en biolog, men det var jag var intresserad och det där. Och så testade jag. Och så råkade det vara det som jag då brinner för idag. Efter magistern så behövde man göra sitt andra beslut i livet, att vad ska jag bli när jag blir stor. Jag jobbar lite med annat och då kom jag fram till att det här med forskning är min grej. Och vad jag då gör är det att jag är i en grupp här i Åbo Akademi, var vi studerar immunförsvar. Och vi använder då bananflugan. Så bananflugan används som en modellorganism för att den är mycket enklare. Men den har jättemycket gemensamt med människan. Så i människan så kan vi ha flera proteiner som gör samma sak. Men de ser lite olika ut. Medan det finns i flugan bara en som gör det. När vi vet hela genomet i bananflugan, så kan vi välja en gen, sätta en mutation dit och sen vi kan ta bort den eller sätta till mera, eller vi kan göra nästan vad som helst i en bananfluga. Vi prickar flugor med nål som vi har doppat i bakterier, och sen ser vi att lever den där flugan eller inte. Och om den har en mutation i någon gen som påverkar immunförsvaret, så då kan det vara att den dör. Och då förstår vi någonting, att okej, det här behövs för att den här flugan ska överleva. Det som vi forskar i vår grupp är kanske inte det som hjälper läkemedelsforskningen så det här jättemycket nu. Men det hjälper till att förstå de här systemen. Vi går hela tiden mer mot det att varje människa behandlas som individer när vi går till en läkare. Att det är inte mer att man behandlar cancer som en cancertyp, utan man behandlar en människa som har en viss sorts cancer. För att kunna göra det så måste vi förstå helt från början till slut hur någonting fungerar i en cell. Det som är mest frustrerande men också det mest intressanta med det här jobbet är det att när vi får ett resultat så förstår vi något litet, men det kommer 10 frågor till, men hur gick det här nu till och varför ser det här ut så här, och nej, det här skulle ju inte vara så här. Och man behöver inte vara orolig, att om man vill in på branschen så finns det nog liksom något att forska i. Och det som är intressant nu för tiden är att biologi är inte bara biologi mera, utan att det behövs mycket hjälp från andra ämnen också, och det som har kommit in nu jättestarkt nu de senaste åren är bioinformatik, var man använder datorer till hjälp. Det är härliga tider då olika ämnen kommer närmare varandra. Det som är intressant för Åbo är det här att det senaste Nobelpriset i kemi gick till det här Stefan Hell, och det som han gjorde, det där arbetet, så har han gjort här i Åbo på 5:e våningen här i samma byggnad där jag jobbar. Och det inspirerar ju att man behöver ju inte komma någonstans från Harvard University eller någon annanstans ifrån stora världen för att få Nobelpriset. Man kan göra banbrytande arbete också helt i vårt egna Åbo, Helsingfors, Jyväskylä, vilken stad nu man sen råkar jobba i. Cellbiologi, så det är fascinerande för att en människa är byggt av så många olika celler, men ändå så det finns kommunikation mellan dem och samarbete, och vad gör att vi hålls som en hel människa i den formen som vi är, och hur funkar vi, vad är det som håller oss i liv, och det är de här små cellerna, och när man vet det så är man ju ännu mer så att hej, det här är ju jättefantastiskt att studera. Nu förstår jag kanske lite mer idag.